ett helt nytt verktyg har lagt still till Office 365. Det heter Yammer och vi ska börja använda det inom kort. Börja med att logga in på ditt Office 365. Yammer kommer att börja hitta under applikationspaletten, men just nu så ska vi gå in till Yammer genom att skriva följande adress. Och här är det väldigt viktigt att du går tillväga på rätt sätt. Här ska du fylla i information för din profil. Vill du ha det på ditt eget språk så väljer du det här. Och här kan du läsa användningspolicyn. Nu har du loggat in och det kommer säkerligen att finnas väldigt många meddelanden här på din meddelandevägg. Det första du ska göra är att du ska söka din egen skola. Och det gör man genom att bläddra bland grupper. Och då hittar jag min skola och lägger till. Då kan jag gå in till skolan och det är här som jag kan börja skicka meddelanden till andra som går i min skola. Här är det ytterst viktigt att du kommer ihåg och att ni alla går tillsammans igenom vilka regler som gäller. Och om du inte har läst dem hittar du dem här längst ner. Användningspolicy. Då du ska skriva ett meddelande klickar du i rutan och här ser du vem som kommer bli mottagare av det här meddelandet. Här kan du lägga till en fil, till exempel ett Word-dokument eller en bild. Du kan också tagga dina meddelanden och det gör att det blir lättare att hitta dem i fortsättningen. Du kan göra en omröstning på följande sätt. Vill du ge beröm, gör man det på följande sätt. Under filer hittar du sådana dokument som andra har laddat upp. Du kan också själv överföra filer. Kom här ihåg att du kan bara överföra sådana filer som du har rätt att överföra. Och här kan du skapa anteckningar. En anteckning består av text, länkar och andra filer.
Och då kan man dessutom ha flera användare som samtidigt redigerar det här dokumentet. Och du får kolla in dem på följande sätt. Om du vill söka i den här gruppen så kan du söka med taggarna, till exempel mat. Och då visar den alla meddelanden som handlar om just mat. Du kan också begränsa det mellan två olika datum. Du kan gilla meddelanden. Du kan svara på det. Och du kan dela det till någon annan. Vi går till inställningar. Här under profilsidan skriver du in förnamn och efternamn och du kan lägga in en bild. Det är bra att fundera, vad behöver andra människor veta om dig? Det är ganska viktigt att veta i vilken skola du går. Men födelsedagar, telefonnummer och sånt behöver man inte fylla i här. Under filer kommer du att hitta alla de filer som du har använt. Här är anteckningar, bilder, videoklipp. Det som är bra att veta med videoklipp är att det går inte att se på ifall du använder trådlösa nätet och just EduGuest. Men alla andra trådlösa nät fungerar, men inte EduGuest. Under användare hittar du alla användare som har någon gång loggat in på Yammer. Under grupper hittar du alla grupper som har blivit skapade här i Yammer. Det viktigaste med allt då vi använder sociala nätverk så är det att vi ska bete oss hyfsat och hänsynsfullt gentemot alla andra som använder nätverket.